Han följde min uppmaning, han skruvade bort locken över avgassystemet på sidan. Det laddar på lite mer ut med avgaserna, man kan få lite mer effekt i motorn. Och framförallt, det låter ju så härligt. Ja, nu ska vi se hur det går för honom över krönet och ner vänsterböjen. Slår av i tid, tar lite lugnt första varvet. Nu har han chansen att elda på riktigt ut på startbrasan här. Ja då. Tar lite lugnt, gassar lite mellan vattenpölarna. Regularitet går ju egentligen inte ut på att köra så fort som möjligt. Det går ut på att åka två så lika som möjligt. Men visst är det kul att gasa. Och visst är det kul att se dem gasa. Ja, det är väl krönet. Gasa lite när vi får en lägre växel. Upp på sista varvet. Ja, vad är du? Inte friläget, nej. Vi ska ha en backslate. Friläget drar inget bra. Ut på sista varvet nu då. Ja, nu tar vi lite sista varvet in här. Så då. På väg mot mål. På väg mot mål. Automat vore nog bättre, du missar lite. Nummer 32, Daja Eriksson från Dala-Järna.